Bästa sandsvallare Erik Gran. Det var näst bäst inför rundan. Men du sköt 71 idag, va? Mm, jag hade 71 idag, ja. Och det känns? Det känns som det gjorde igår egentligen. Det var, jag spelade ungefär lika bra. Satt väl ett par puttar mer antar jag. Eftersom jag var två slag bättre. Det var ungefär likadant. Vet du var du slutade på plats? Ingen aning för tillfället, men det får vi väl veta nu när sista bollen har kommit in. Vad var det som var bra idag i ditt spel tycker du? Ja, framförallt så var jag väl väldigt stabil av tee. Mestadels. Och när jag väl missade så missade jag väl åt de bollen som kanske var lite snällare. Igår så hade jag en boll, slog bort en boll på fyran. Och det är lite sånt som avgör om det blir bra eller inte. Var det svårputtat tycker du eller var det lätt att putta? Det var svårputtat. Man är inte van på såna här små griner som lutar mycket. De är kluriga. Då, när de blir snabba då är det svårt att hitta rätt. Är du nöjd med din tävling idag? Eller med totalt? Totalt sett. Ja, man får väl säga det att jag är nöjd. Jag hade gärna velat att det hade varit mycket, mycket bättre såklart. Man vill ju vara där uppe i toppen, gå ledarboll och få kämpa om det. Men säsongen har väl inte varit riktigt så bra som man kan hoppas på. Så det här var ju ett fall framåt. 71, 73, det blir par sammanlagt. Precis. Nu kommer väl där kanske topp 10 om man har tur. Kul! Ja. Då hälsar vi grattis till Erik Jan från Sundsvall. Tack så jättemycket. Hej. Jag ser också publiken här. Står barncheferna här.